för start lopp 1, Joals lopp. Klart. Ett. Två. Omstart. Det är omstart till nystart. Orsak till denna omstart, det var att ekipage nummer 6, Gransjöns kanon och Elvine Wikström var för tidiga över startlinjen. Klart. Ett. Två. Kör. Där är så starten iväg i dagens första lopp, Joals lopp. Och som väntat är det nummer 1, Månstorps Universum och Ella Ersson Svedelius som från sitt utgångsläge håller ledningen. Som andra häst, nummer 2, Vitamin. Första häst i andra spår, nummer 4, Atlas. Andra par utvändigt ser det ut att bli för nummer 3, Solos Unica Primula. Invändigt om den är nummer 5, JR Bonfire. Liten lucka ner till nummer 6, Gransjöns Kanon och nummer 7, Litchi. Ytterligare lucka ner till nummer 9, Kumlaby Tabasco. Och fältet avslutas av nummer 8, Oliver 2. Men när fältet har 850 meter kvar till mål är det alltjämt nummer 1, Månstorps Universum i ledningen. Uppe i rygg på ledaren nummer 2, Vitamin med Vilma Forsberg. Första häst i andra spår nummer 4, Atlas, Alice Lundström. Lucka ner till resten av fältet. Knappa 700 meter kvar till mål. Alltjämt nummer 1, Månstorps Universum i knapp ledning. Första 500 avverkas på 2,50. Och det är alltså nummer 1, Månstorps Universum. Pressas utvändigt av nummer 4, Atlas och Alice Lundström. Smyger med som tredje häst är nummer 2, Vitamin och Vilma Forsberg. Som där glider ut i andra spår. Galopp för fjärde hästen nummer 6, Gransjöns Kanon och Elvine Wikström. Men in i sista sväng. En längdsledning för nummer 1, Månstorps Universum och Ella Ersson Svedelius. Svårt att följa med från ryggen nummer 4, Atlas, Alice Lundström. Försök till attack ut i andra spår av nummer 2, Vitamin och Vilma Forsberg som dock tappar travet lite grann. Snart in på upplopp. Nummer 1, Månstorps Universum uppvaktas nu mer allvarligt av nummer 4, Atlas och attack ut i tredje spår av nummer 2, Vitamin.
Övriga ser ut att få det svårt. Tre hästar i bredd in på upploppet. Det är kort galopp för ledaren nummer ett, Månstorps Universum. Litet grepp i andra spår av nummer fyra, Atlas. Går bra ute i tredje spår. Det gör nummer två, Vitamin. Det är knappa 100 meter kvar till linjen. Allt jämnt litet, knappt grepp för nummer fyra, Atlas, men det ser ut att bli nummer två, Vitamin, som kopplar greppet den sista biten. Tredje häst nummer ett, Månstorps Universum. Det är hårt i mål, men det blir nummer två, Vitamin, och Vilma Forsberg. Diskvalificerad häst nummer 6, Granskjöns Kanon, Elvine Wikström. Diskvalificerad häst nummer 8, Oliver 2, Klara Lundqvist. Ja, segrade här i dagens första lopp. Det gjorde alltså nummer två, Vitamin, och Vilma Forsberg. Det här loppet, det var alltså Joals lopp, och Vitamin ser ut att ha fått ett vackert rosa segertäcke. Med lite brunt på också. Och prisutdelare från Joal, det är Sara Eriksson. Vi får se till att inte störa segerfotograferna allt för mycket. Det var många som vill fota Vilma och Vitamin. Ska se om vi kan få något ord med segerkusken Vilma Forsberg. Grattis! Tack! Vilken seger i ordningen var det här för Vilma Forsberg? Första. Grattis! Vitamin, vad är din relation till honom? Jag är en skötare. Vitamin är en rutinerad herre, 18 år gammal, start 140, va? Seger 20. Jag har hört att Vitamin fick något pris på Skellefteå och Travets gala. Var du där? Ja. Var det du som fick hämta priset? Ja. Grattis till det också. Vitamin ser ut att vara hungrig. Även efter den här kämpainsatsen. Hur mycket tid spenderar du här uppe på travet i närheten av Vitamin och de andra hästarna? Minst en gång i veckan. Mm. Hur många lopp har du kört? Det här tror jag är mitt tredje. Och första segern. Hur gammal är du? Jag är 14. Vad känner du för det här med ponnyhästar och trav? Det är jättekul. Så att vi kan hoppas på att få se dig här fler gånger? Självklart. Grattis till det här.
Då får vi se en segerdefilering av nummer 2 Vitamin och Vilma Forsberg. 2 mål. Det var nummer 4 Atlas och Alice Lundström och 3 nummer 1 Månstorps Universum och Ella Ersson Svedelius.